har vi en annan hiss, fast på nära Hansakompaniet. Ekodisk. Fin hiss. Och den är från 2002. Så en äldre hiss. Grön hiss. Ja, det är tyvärr synd att man inte har utsikt på den. Väldigt synd. Jag vill bara se schaktet. Så ser schaktet ut. Stora Nygatan 60. Så, bara se spegeln snabbt. Så. Så. Bara se när det stängs. That's it.